Gunnar är faktiskt lite slarvig. Molly tycker om när det är ordning. Gunnar samlar på allt som är bra att ha. Molly sparar bara på verklighetssaker. De är himla olika faktiskt. Det är därför de är bästa kompisar. Men en sak är de överens om. När man är bästa kompisar ska man säga sanningen till varandra. Det är bara det att det är ju jättesvårt ju.